Äter den här spisen tårtor eller? Eller kan man inte laga tårtor på allmänna tomter plötsligt? Susan! Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och Annika fick ju någon form av kris i förra avsnittet. Och stack till El Salvador. Och det är även så att det är hennes födelsedag. Så att jag tror att hon kommer åldras i det här avsnittet. Och det är ju lite så här. Det var ju lite konstigt av henne att fara iväg. Precis när både hon och Lilan ska ju fylla år samtidigt. Men jag tror inte han kommer åldras som vi är här borta. Faktiskt. På grund av hur spelet fungerar. Så vi får se hur det blir. Men jag frågade vad ni tyckte att Annika skulle ta sig för nu. Och ni tyckte att hon kunde fortsätta sälja knark här borta i El Salvador eftersom... Jag tror, jag heter det så? El Salvador? Eldorado? Nej, jag vet inte. Men det kanske är lagligt här. Det är ju andra lagar och sådär. Så... jag tänkte att ja, det kanske det är. Det kanske är lagligt här. Men vi har bara 4 stycken dåliga Ziploc bags av speed. Så Annika lär ju behöva, i så fall, behöver hon hitta en annan leverantör här. Och vad Bessie inte vet, det har hon inte ont av, om man säger. Just det, däremot så har hon ju bytt fokus här, bara medan hon är här borta. Här står det ju, salvadoranskt. Just det, har ni... Och det här händer hela tiden, för jag har ju gjort någonting fel med mina mods. Så här var det. Jag, men kära Annika, sov färdigt. Någonting hände med mitt spel. Så att det startade inte. Och jag försökte ta ur alla mina mods en efter en. Eller typ hälften som man brukar göra. Men det hjälpte inte alls. Även när jag hade tagit bort alltihopa. Nej, vi ska inte hänga för du är inte här. Och jag tänkte så här. Aha, men då måste jag så här ominstallera spelet. För att någonting är knasigt med det. Jag hittade inte det alternativet. Däremot så tog jag... Och bytte till svenska av spelet. För jag har fått så himla många frågor om varför jag har spel på engelska. Och så nu har jag det på svenska. Och vi får se hur det blir med namnen. Jag har installerat några himla moddar som ska fixa det där. Vi får se vad som händer. Jesus Sundin vill komma över. Kolla, det här kommer ringa hela tiden. Ja, det får väl bara göra det. Så nu är det på svenska. Så om inte jag hittar i alla gräv, i alla menyer och så här, ännu sämre än vad jag brukar hitta, då är det för att jag inte känner igen någonting. Så. Det här kommer att hända hela tiden eftersom jag har någon mod installerad som genererar exceptions. Och ja, det kan vara så att det är alkoholismen som gör det. Vem vet? Men så färdigt, Annika. Vi får väl trycka här. Varför gick hon inte upp av sig själv? Nu är Annika väldigt ledsen och vill ha en drink. Men hon får skaffa sig lite mat först, tror jag. Nej, det gör vi inte. Hon får gå till puben. Hämta post. Nej, det finns ingen post. Så. Puben är här borta. Och de har byggt om besökbaren. Ja, hon skulle ju gräva, men ja. Okej, nu... nu är det massor med folk utan hår. Ja. Vi får lösa det när vi löser det. Jaha, jag trodde jag skulle avbryta sådär som när man trycker M. Men det gjorde jag inte. Få upp alla småbarnsfärdigheter till nivå 3 eller 5 innan nästa ålder för övergång för att låsa upp speciella egenskaper. Grejen när man är på semester så här, det är att barnen och alltihopa, de åldras där hemma, men det händer, de växer inte upp. Och folk som är gravida, de föder inte heller, jag har testat. Det var inte meningen, men så blev det. Edmure Gentry. Hej Edmure, är du en knarkförsäljare? Ska vi fixa det? Bara så här,
första personen vi såg, han blev det. Cas.full.edit.mode. Så. Modifiera. Oj, det här är också på svenska. Okej. Okay. Kolla, han har ju till och med en slott här ledig. Drug dealer. Vad är det här för musik? Den har jag aldrig hört. Småbarn kan inte lämnas ensamma hemma. Men fast vi är med Annika nu. Vi till Annika von Sand. By the way, så tycker jag att det är lite fusk att barnskötare kostar pengar, såklart. Det är inte konstigt, det är inte fusk. Men att det är gratis att ha dem på dagis, det är det ju verkligen inte ens i Sverige. Man måste betala beroende på sin inkomst. Larbor del Quagga. Ja, jag byter nog inte namnet på den här inom citationstecken puben. Oj, hon är smutsig. Men det finns ett badkar här. What? Okej, okay, ja, men då kan du ju ta en uppiggande dusch först. Se om det hjälper mot ditt alkoholistproblem. Skumma, det går inte att gå in här. Varför går det inte för? Jag har tryckt den någonstans. Varför kan du inte gå in här för? Har du problem på något sätt? Vad gör du för något? What's she doing? Jaha, hon dansar. I see. Men då måste du ju gå hit. Och varför går det inte att gå dit? Jag har alltid sådana problem. Men jag har märkt att jag har lite mycket så här routing problems på sista tiden. Gå hit. Varför går det inte att gå dit för? Är det någon som har använt move objects on på ett dåligt sätt när de har byggt den här tomten? Såklart. Ja! Såklart. Här borta finns det ju kvinnornas faciliteter och gå dit istället. Det är ju smart. Okej, ta en uppbyggande dusch. Jag vill att du blir pigg. Sen kanske vi behöver köpa ännu mer grejer här om det finns någonting bra att köpa. Flytande kick, fullpackad med mer energi per centiliter än någon annan vätska. Väldigt bra att ha med sig på vandringsturer. Nej. Drakes eldkämpare. Vad har hon i sitt lilla inventory idag? Hon har spindelolja, blixtisoleringspulver, brandskum. Men hon har inte sån här. Det är ju jättebra. Då köper vi det. Vad är det här? Det var samma sak. De där skiter vi. Så. Vilken bra tomt där man kunde bada. Här. Sköt baren. Blanda drink. Ska jag blanda min drink själv eller? Vad är det här? Här finns det en bartender. Här kan vi beställa. Beställ drink. Beställ favoritdrink. Så att det är väl någon. EAPA tror jag att hon. En EAPA. IPA. Om man säger EA som I, då blir det IPA, vilket är som en IPA då. Det är kul. Nej, why do you look so bad? Så, nu är vi tillbaka. Annika skulle gå och köpa en drink, där var vi. Sen får vi se, alltså hon vill ju faktiskt, hon vill undersöka tre fällor, eller liksom, ja, vill och vill. Hon får tillfredsställelse om hon gör det. Så det vore trevligt om vi kunde gå och göra det sen. Men just nu så är hon upptagen och måste ha drinkar. Undrar om man ska beställa. Nej, men man köper ju en sån här kylare. Det finns ju drickor i dem. Det kan man väl göra här nere. Kan man inte göra det? Fråga om nytt utbud. Köp utforskningsutrustning. Men vad gjorde du nu då? Du skulle ju... Okej, beställde hon en drink och sen tog hon den inte? Eller fick hon den aldrig? Eller vad hände? Beställ happy hour drink då? Okej, men då, om det är happy hour, då kan man ju ta... Det här är tydligen nytt. Flammande saltpiff. Men skiftnyckel, det tycker jag verkar bra. Jag brukar beställa skruvnyckel ibland. Eller skruvmejsel, brukar jag säga. Och då menar jag en screwdriver. Och de som fattar det, de fattar. Oj. Man kan tydligen köpa alla de här pets-grejerna som jag tankade ner i förra videon som jag gjorde. Det ska vi ju inte göra eftersom vi inte har något husdjur. Men om jag får syn på ett husdjur, då kanske Annika adopterar det, vem vet. Jag skulle ha en sån där kylarmokajong, tänkte jag. En sån här. Kylstadens bärbara kylväska. Den här prisvärda kylväskan håller garanterat maten kall och fräsch.
Det ska vi ha. Ska vi ha ett litet tält också ifall att vi behöver sova, eller ska vi sova i buskar? Man kan ju sova i buskar, jag förstår inte riktigt varför man... vi kör bara en sån. Vi ska inte hålla på att slösa på våra pengar nu, för att Annika lever liksom typ bara på lånade medel, kan man säga. Så att hon behöver tillämpa lite självbehärskning. Och sen så gjorde jag ju en knarklangare och sen så tappade jag bort honom. Jag vet inte riktigt vart han tog vägen. Han kanske gick härifrån. Det är fullt möjligt. Är Annika observant? För det kan vara... Inte där. Det kan vara bra att vara observant. Observant. Det betyder nog att hon redan har... Man kan ju titta här, Johanna. Hon är observant. Jättebra. För att om man vill ta reda på vem som är... förtrollande presentation. Munter. Vem som är knarklangare och inte, så är det bra om man märker det på en gång när man hälsar på folk. Så tänkte jag. Flörtig presentation. Nej. Nej, nej. Munter får du köra. Så här, nu får hon reda på att folk är muntra och glada och sånt där. Ond, dyster, klubber, barnslägg. De här är ju totalt potentiella. De kan ju köpa droger här. Det tycker jag. Hur gör man nu igen? Så här gör man. Weed. Vi har ingen weed. Vi kan inte sälja det till henne. Vi säljer, vad var det? Vi säljer amfetamin. Eller? Ja, det gör vi. Sell poor quality. Yes, do that. Så vi blir av med de här. Vi kan inte gå omkring och ha det. De är ändå klubbare, så att de vill säkert ha det. Nej. Varför är det så där på vissa? Sälj, sälj. Har vi tre machetes? Okej, okay. Ja, det blev lite fel förut, men okay. I got you. Sådär. Det är ju fruktansvärt irriterande med de där last exceptions, men vad ska man göra? Flermindurfen! Hej, du vill köpa knark? Jajamän. Ska vi se. Så, vi har tre stycken kvar, vilket betyder att vi bara lyckats sälja en. Det som är bra här är ju att, vad jag kan se, så är det ju ingen risk för någon släktingar eller någonting. Vilket jag hade varit stora problem med, sålde hemma. Det här är ju jättebra. Hey. Hey, heard you were looking for some speed. Så, nu har vi bara en kvar. This seems recently bought. Båt, men... Där, du vill ha. Nu är Annika superlycklig. Oj, vad glad hon är. Tipsy. Också. Och lycklig. Och sådär. Så att nu när hon mår så här bra kan vi titta. Vi ska uppnå nivå 3 i salvadoriansk kultur. Okej, vem är härifrån? De här personerna verkar vara härifrån. Diskutera lokalt arv. Du kanske vet någonting. Du jobbar ju här. Du måste veta. Han visste ingenting. Han bara, jag jobbar bara här. Ställ inga frågor. Jag kan inte. Småprat om lokala segvärdigheter. Just det, nu när hon känner lite folk, då kan hon, nu vill hon nog ordna födelsedagsfest. Det tror jag. Planera en social tillställning. Jag tror att hon kommer ha sin fest här i baren, tror inte ni det? Men hon kommer bara bjuda in folk som... Jag vet inte. Vi får se. För det första så ska det ju vara Annika och sen ska vi ha gäster. Nu ska vi se. De här var jag härifrån. Greta Carlos är inte härifrån vad jag vet. De här har jag sett här, tycker jag. Tror jag. Vem är du? Karim Hull. Jag minns inte dig. Gustav Sjögren. Ja. Det här är salvadorianer, säger vi. Eller ja, jag är ganska säker på att det är det. Så där, vi bjuder in dem. Catering personal. Oj, 250, nej, det vill vi inte ha, nej. Behöver man beställa en mixolog ifall man är på en bar? Jag vet inte, men vi, nej, nu ska vi se. Vi är kvar här, hyrenhet. Nej, vi är kvar här, så. Så, går han hem nu? Nej, ja, han blev till en gäst helt plötsligt, men det gör ingenting. Så. Finns det ens ett kök här, undrar jag, för att annars blir det ett problem. Vi måste fixa en tårta. Det finns inget kök här. Men oj, här finns det ett badkar. Och här kan man inte gå upp för det finns ingen. Ja, men vi fixar lite fort.
Och då är det så här, va, att man ska inte baka, för att en tårta bakar man inte. Man lagar mat när man ska göra en tårta. It doesn't make any sense. Och självklart ska vi ha en gräddtårta. Varför det nu heter vit tårta, det vet jag inte. Jag är svensk och jag tycker om gräddtårtor. Egentligen, det bästa tårtan jag tycker om är smörgåstårta. Jag gör alltid smörgåstårta till min födelsedag, för det tycker jag är den godaste sortens tårta i hela världen. Vad tycker ni är den bästa tårtan? Va, va, va? Nu ska vi se. Huvudmålet är att blåsa ut ljusen. Umgås med födelsedagssimmen i 3 timmar. Få simmar att bli lekfulla samtidigt och laga en gruppmåltid. Gills tårtan, tro? Jag vet inte. Vi får se. Några tips. Födelsedagssimmen behöver en tårta. Ja, jag vet det. Hon är rätt nöjd med sig själv, va? Ja, hon har sålt allt sitt knark nu, så att nu behöver hon ju bara köpa nytt knark. Varför gjorde jag så där knasigt med den där simmen? Var är han någonstans? Vad hette han ens? Jag kommer inte ens ihåg vad han hette. Peter Öhman. Gud, så irriterande. Hon hälsade faktiskt inte ens på honom. För att... Nej, varför ska man göra sånt? Det hade ju varit praktiskt. Titta, en kissekatt! Ja, söt den var. Så, fast Annika vill nog ha en hund, men den här var ju... Åh, jag älskar ju katter. Så jag vill ju... Var tog tårtan vägen, Annika? Vad gjorde du? Bara för att jag råkade gå ut. Åh! Gud, så irriterande. Ja. Fortsätt med vit tårta. Ja, den var där. Vad gör du? Står du och lyssnar på latinomusik? Ja, men det är väl trevligt. Vad var det du gick upp i då? Matlagning? Ja, när man lyssnar på latinomusik så går man upp i nivå i matlagning. Eller så är det för att hon står och väntar på en tårta. Här. Jag fuskade lite mer. Jag gjorde att den här Gustav Sjögren, väldigt salvadorianskt namn, han är numera en knarklangare, så vi ska köpa, alltså det är, ska vi sälja det här? Vi kör på amfetamin, alltså om det nu var det som hon höll på med, för att det är ju, nu för tiden så finns det... Jaha, fast hon har också sålt kokain. Okej, du kan sälja lite allting. Men i och för sig, alltså det är ju bra om man bara säljer en grej, för att det blir så rörigt annars. Så, ja, gud vad du håller på och dansar, hör du. Ja. Hur går det med din vita tårta? Hallå? Men gud, vart tog du vägen? Så, jag är ju sämst. Jag bara, vart tog tårtan vägen? Gick hon bara och slutade laga tårta bara för att jag sa åt henne att göra någonting annat. Men shit. Ja, vi får väl laga en till vit tårta. Alltså, det går ju verkligen inte bra för mig. Ja, köp knark. Alltså, får du bara en eller? Jaha, open måste. Nej, man ska inte open. Sluta. Du ska ju sälja dem, Annika. Du ska inte öppna dem. Det blir knasigt. Sluta småprata. Gör vad du ska, Annika. Det är viktigt det här. Ja, okej. Äter den här spisen tårtor eller? Eller kan man inte laga tårtor på allmänna tomter plötsligt? Det har man kunnat förut faktiskt. Den här tjejen, nu går Annika ur bild. Hon har en fin tiara på sig. Den tycker jag var gullig. Den har jag nog tankat förut. Jag höll på med någon utmaning när man skulle ha så här tribes och grejer. Och, ja, den som var ledare skulle ha en krona på sig, tyckte jag. Eller vad jag höll på med. Nej, katt, sitt inte i skålen. Det blir väldigt mycket... Vad gör du? Nu är det ju kattrumpa i skålen. Nu blir det kattrumpetårta. Och alla får bara finna sig i det. Så det är så. Okej, nu måste vi titta noga här vad Annika gör av den här tårtan. Så, vad gör du? Så, gör ingenting nu. Nej, du ska sätta ljus i den. Vad gör du? Ställ den inte i kylskåpet, hörru. Men om du ställer den i kylen, försvinner den inte då? Det är precis vad den gör. Eller? Här är ju tårtorna. Okej, då är det en tårta i den kylen. Okej,
Alltså jag blir knäpp. Lägg till födelsedagsljus innan någon galning kommer på att de ska typ äta av den. Men jag vill ha... En vill ha svart, en vill ha vit, en vill ha grädde, en vill ha grädde. Det är inte lätt för mig som svensk. Bänkytor. Vilken dålig översättning. Den borde ju vara hela ytor, fast det vore ju också en dålig översättning. Det borde vara... Jag vet inte ens. Kan man ställa... Man kan inte ställa tårtor på dem där. Man måste ha en sån här. Vad ska vi ta? Den här passar väldigt fint här. Här. Mitt här. Där ska det vara tårtplats. Ställ den på här och sen blås ut ljus. Önska någonting. Ja, halva kalaset har gått utan att Annika har lyckats med någonting här. Men, anyways. Nu lyckas hon i alla fall blåsa ut här. Varför är det ingen som tittar på? Jag har dem står här lite på behörigt avstånd och bara, ja. Där borta håller hon visst på och växer upp. Annika åldrades! Vuxenlivet! Nu väntar uppfyllande av drömmar, planering för pensionen och medelålderskriser. Hurra! Ett perfekt tillfälle att börja ta hand om alla de där livslånga målen. Ja, okej. Okay. Äta tårta. Ät tårta. Ta en bit. Så. Jag har i alla fall lyckats med huvudmålet. Så, ja, titta! Kolla här! Det här är bra. Det är bra. Annika äger inte det här föremålet. Nej. Det var ju tråkigt. Oh, hello. Who are you? Undrar om hon vill köpa knark. Jaha. Känns ju som att det var att det är en förlustaffär att göra sådär. Vad köpte jag de här för? Jag tyckte att jag köpte dem där för mer än 80 kronor. Så frågan är om det stämmer. Lite märkligt. Nej, 45 kronor. Aha, okej. Okay. Jag läste 450, vilket är mycket mer. Oj, Annika får en massa presenter. Vad är det som händer? Jesus har skickat en present till Annika. Håll utkik efter den i posten snart. Dominik har skickat en present till Annika. Michon har skickat en present till Annika. Jenny har skickat en present till Annika. Wow, vad mycket presenter. Louise som är död har skickat en present till Annika. Ario. Vem är det? Ario. Orion i alla fall vet jag. Det är ju Jesus son. Natalia. Mario. Oj, vad mycket presenter man får när man fyller år. Vad trevligt. Aha, måste man hälsa innan man kanske munter presentation. Så mycket folk kanske. Annika håller på och säljer droger. Nu ska vi se. Men jag tror inte att ja, vi får se. Alltså, det var ju ganska lukrativt att springa runt här och handla med droger. Vi måste komma ihåg att det är den här Gustav Sjögren som man köper. Oj, Annika har gått upp till nivå 2. Vad kan hon göra nu? Annika can use baby laxatives to cut high quality powder to lesser quality powder to increase her profits. Nice. Då ska vi köpa på så mycket droger vi orkar. Och sen ska vi köpa sådana här laxativspulver. Jag vet inte riktigt hur vi ska lyckas med det nu när vi är på semester. Men ja, det får lösa sig. Vad jobbigt det här var. Varför händer ingenting? Du ska köpa. Hallå. Få en födelsedagssim att småprata när simmen är glad. Är du glad, Annika? Kan du småprata då? Ge föräldraskapstips till folk. Det blir bra. Visa muskler. Få simmar att bli lekfulla samtidigt. Det där tycker jag är jättesvårt. Vadå? Hur lyckas man med det? Nu sitter katten i tårtan också. Kolla den här jäkla kissen alltså. Han bara... Först satte han sig i skålen och sen sätter han sig i tårtan. Schasa. Ja, fast jag vill egentligen adoptera den här kissen för jag tycker den var jättesöt. Ät inte av min tårta! Jäkla katt. En säkert lösdrivande kisse. Anna Nyberg heter katten. Lol. Okej. Okay. Bara Annika blir färdig med det här kalaset så tänkte jag att hon skulle dra ut i skogen. Vigselnotis. Vigde Elise Strange med Lane Lilja. Vi ser om någon vi känner har gift sig. Genei Sundin och Augustin Munch har gift sig. Trevligt, trevligt. Maurice har gift sig tydligen. Med Perla Busch. Okay. River Spök har gift sig tydligen med Ayaka Ikeda. Ayaka Ikeda. Okej. Nice, nice. Massa släktingar gifte sig plötsligt. Men Annika var inte där. Hittat ett område utanför stigen. Vill hon göra också. Varför är du glad, Annika? Du är ju självsäker. Alltså, hon är ju glad, jag fattar inte.
Ska vi dricka mer sprit kanske? Hjälper det? Tror du att det hjälper att dricka mer? Drick mer alkohol så blir du glad. Beställ drink. Kör en favoritdrink den här gången. Du ser, oj, nu är hon flörtig. Got game like an alcohol-induced Casanova. Right. Aha, okej. Okay. Boka in en date. Brokrama någon. Aha, känner vi någon som är bro här eller? Ta en kall dusch. Hur ska vi veta det då? Kör presentation på alla människor. Hur ska vi göra om folk dyker upp här? Som egentligen bor hemma. Då kanske de är på semester. Jag vet inte om det händer. Vet ni det? Kyss på handen. Oj. Hon vill flirta med den där tjejen. Jag tror Annika vill flirta med alla just nu. Hon är flirtig i alla fall. Ond, galen och pjoskig. Alltså vad roligt det här att ha det på svenska. Det är ju som, alltså, det är ju som att jag ser allting för första gången. Det är jättekul. Snart är kalaset färdigt i alla fall. Drick den här nu då. Ja, hon kanske redan gjorde det. Oj, nu är hon kissnödig. Det blir man dricker, förstår du. Jag har lyckats med det där, eller? Ja, det kanske jag gjorde. Vem vet? Maybe I succeeded. Vilken rolig stil du hade. Kör en munter presentation. Annika gillar ju att känna en massa människor. Och i vanliga fall så vill hon ju bli vän med så många som möjligt. Så att... Åh, kolla, en hund! Kanske inte ska ta första bästa hund, jag vet inte. Den här hunden kändes kanske inte så mycket Annika, men jag tror att hon vill hälsa på den här hunden. Men den är inte lösdrivare, utan det är någon som äger den. Eftersom det inte står att den är lösdrivare. Lösdrivande. Ja, vad heter det på svenska då? Vi får väl se när vi får syn på sånt. Det är inte en stray. Helt enkelt. Nu måste jag se till att jag inte spelar in för länge. Så det kanske är så här att vi lämnar Annika här nu när hon har haft sitt kalas färdigt. Och i nästa avsnitt så tror jag bestämt att hon kommer bege sig ut i djungeln. Ja, ni får väl göra någon form av bedömning om det här var ett lyckat kalas eller inte. Men Annika ser ju glad ut i alla fall. Och fortsätt gärna spekulera om vad Lilan tycker hemma. För jag tror att han är ganska så sur över att hon bara drog till djungeln. Typ utan att säga någonting ens. Så tills nästa gång vi ses. Ha det så bra så länge. Hej då!